Dennis Olofsson och så längst fram nummer 17. Nummer 17, här är det ett jätteläge då i första anfallet för gästerna, och det är nummer 17, och han är Salah som kan göra mål alltså i den andra matchminuten. Ja, Victor Andersson. Ser ingen anledning. Nästa, oj, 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 vilken bjudning. Vilken bjudning det höll på att bli det där. Har lagt upp bollen. Utåtskruvad hörna att vänta. Kommer den mot straffpunkten. Och så kommer ett jätteläge. Och den touchar ju stolpen. Så kunde Ljungskil eller Lunds BK göra 1-0. Här kommer man igen ut på högerkanten. Abdramian Dikeye. In straffpunkten. Där kommer Linus Olsson. Som ju får en... Tiki. Oj, oj, oj. Ja. Lite snålboll det där. Solsson har ju satt en straff tidigare under säsongen. Jaha, ja. Ja, det gör han igen. Det är 2-0 då för Lundson. Kommer mot straffområdet. Och vi har ett gult kort. Ska vi se. Asexai eller Hansson. Här kommer Hansson. Det är Hansson som bränner den där möjligheten. Snar på Hussein. Framåt, framåt, framåt ropas det ifrån Ljungskilebänken. Hussein upplever uppenbarligen inte att han har någon att spela till. Tappar bollen istället. Här kommer Nilsson och då kan Nilsson göra 3-0. Ja.